Vad gör du, Hasse? Jag går igenom specialkostlistan med allergier till dagens konferens. Här har vi till exempel en som inte tål inälvsmat, skaldjur, nötallergiker, vegan som inte tål gluten. Du vet att alla våra veganska produkter är glutenfria. Ja, så. Där är det inga sulfiter i dem, kiwi, molluskor, pumpallergi, fria från LCHF och diabetiker, för då har vi också en här som inte tål, kan inte sitta bredvid. Funkar det?